Ska vi lägga på din Devport-bild där? Där ja. Precis. Då har vi Nils Malmros, CEO på Devport. Välkommen till ProHearings. Tackar. Då så. Då ska vi under en knappa halvtimme nu innan fikat få höra lite om kanske ett av årets bästa bolag på börsen. Jag vet inte om ni har koll på det, men det är faktiskt så att Devport på First North Premier, där vi noterade, har gått näst bäst i år. Och tittar vi sen på att ta med huvudlistan så är det sjunde bästa bolaget i år. Och det hoppas vi ska fortsätta. Och jag tänkte ge er idag lite inblick i vår historia, vad vi är för typ av bolag och lite finansiella data och inte minst hur vi ser på framtiden. Många av er läser säkert om fordonsindustrin just nu, där vi verkar nästan till 100%. Och vad händer där? Och finns det risker? Och finns det möjligheter? Och så. Så det kommer jag att prata om idag. Jag har också med mig vår vice vd Lotta som sitter här i lokalen längst bak. Och hon kommer också vara med här resten av dagen. Så det finns möjlighet att ställa frågor till oss sen också. Då så, det här är en av de viktigaste bilderna. Det är inte den viktigaste som ni ska få se. Jag ska säga vilken det blir sen. Men det är kanske en av de viktigaste. Den visar vår utveckling och den visar hur många vi är. Det finns en direkt korrelation mellan hur många vi är och vår omsättning och vinst. Givet att vi har en beläggningsgrad som är okej. Vi är alltså en renodlad teknikkonsultbolag. Verkar nästan uteslutande i fordonsindustrin. Man brukar säga ungefär 1 miljon per anställd i omsättning och år. Och ni ser de sista åren här har vi haft en fantastisk utveckling. När jag började för 3 år sedan ungefär, och Lotta också kom in i bolaget, så var vi färre än 100 personer. Och hade en mycket medioker vinst. Sen dess har vi vuxit med mellan 30-50% per år. Nästan bara organiskt, så när som vårt sista förvärv som ni kommer få höra mer om, som vi gjorde här för någon vecka sedan. I övrigt har det varit organisk tillväxt. Och vinst har ökat med 100% per år ungefär. Med det sagt då så vill jag egentligen säga att vi är ju en bransch som är helt fantastisk. Så eventuella risker och möjligheter i vår bransch tycker jag man ska prata mer om än vad som kanske görs idag. Det är bara riskerna som kommer upp när det börjar bli lite oroliga tider eller när man tror att det börjar bli oroliga tider. Men det kommer förhoppningsvis ge sig här under de här minuterna. Nästa bild här, den sammanfattar vad vi gör på en enda bild, mer eller mindre. Det här är våra 4 affärsområden. Och bolaget började med affärsområdet i mitten, produktutveckling. Det är vårt största affärsområde och där har vi mycket mekanikkonstruktion. Vi kan egentligen konstruera det mesta för en bil eller för en buss eller för en lastbil. Till höger därom så har vi produktionsutveckling. Och det handlar om ingenjörer i produktionen oftast. Det kan vara projektledare för att leda ett produktionsprojekt. Det kan vara beredare för att bereda ett projekt. Och det kan vara rena tekniker i produktionen. Det är ett område som har vuxit väldigt mycket då våra kunder har haft en stor tillväxt under senare år. Och där bristen egentligen har varit just produktionskapacitet. Längst till vänster har vi inbyggda system. Det är mer eller mindre startade vi för 3 år sedan. Och det har vuxit fantastiskt bra idag. Ni ser siffrorna där. Det är mångt och mycket mjukvaruutveckling, men mot hårdvaran i bilarna. Och för länge sedan så fanns det knappt någon elektronikhårdvara i ett fordon. Idag är det liksom det stora. Idag kan du inte gasa utan elektronik, du kan inte bromsa, du kan inte svänga utan elektronik och så vidare. Och bilen kan inte bli självkörande utan elektronik. Och det ska till mycket programvara, mycket mjukvara för att få det här att fungera. Så det är många programmerare som jobbar i det affärsområdet. Det sista affärsområdet är det längst till höger som vi startade i februari. Det är IT. Och det kan vara testare, det kan vara programmerare, det kan vara projektledare. Och det ligger väldigt nära
affärsområdet inom inbyggda system. Det betyder att vi kan använda våra kompetenser på båda ställena. Och det som är lite unikt med oss, som skiljer oss mot våra kollegor i branschen, det är att vi är ju ett teknikkonsultbolag. Våra ramavtal ligger på utvecklingssidan, på R&D-sidan. Och det gör det för våra kollegor i branschen också. Men de saknar oftast affärsområdet IT. De har inte den delen, utan det är IT-bolag som har det. Och de har ramavtal inom IT-området, en helt annan inköpsorganisation på de stora kunderna i Sverige, inom fordonsindustrin. Så vi kan mappa det här ganska fint. Så att vi är lite ensamma där. Inte riktigt ensamma, men nästan. Och det har inte riktigt tagit fart än, men det är på god väg. Det finns en stor potential. Projektåtaganden. 15-20% av vår verksamhet är projektåtaganden i någon form. Mot en av våra stora kunder så är alla våra kontor uppkopplade mot den kunden. Så vi har kontor i Stockholm, vi har kontor i Södertälje, Linköping och Göteborg. Och alla de kontoren är uppkopplade mot kunden, där vi kan driva projekt i olika former mot den kunden. Och sen har vi även uppkopplingar mot en del andra kunder. Resterande del av verksamheten är alltså konsult på plats. En duktig ingenjör som är ute hos kund. Där tar vi väldigt liten risk. Också viktigt att tänka på i vår affär. I projektaffären kan det ju vara ett fastpris till exempel som ska räknas hem. Och där det kan bli förseningar och så. Det börjar kosta pengar. Utbildning som vi står längst ner, som täcker också in alla våra fyra affärsområden. Kom in i bolaget i samband med att vi köpte ett företag som heter Act Competence i våras. Jag kommer komma tillbaka lite mer till det sen. Men det är ett område där vi också är lite unika. Det finns massa utbildningsföretag. Men det finns nästan ingen teknikkonsult som också säljer utbildningar. Det blir mer trovärdigt, tror vi, att köpa en utbildning av dem som faktiskt kan grejerna som ska utvecklas. Och här är det är en högmarginalaffär. Och den är inte så beroende heller av konjunkturen. Tvärtom, den kan gå upp mer faktiskt i en lågkonjunktur. Vad är vi då extra duktiga på? De senaste åren så har vi satsat mycket på självkörande fordon. Med det kommer uppkopplade fordon, att fordonen pratar med varandra, att trafikljusen pratar med fordonen. Alltså hela infrastrukturen ska börja prata med varandra. Internet of things, digitaliseringsvågen, det är mycket artificiell intelligens. Nvidia. Alla ni som har barn eller ni själva som sitter och spelar med datorer, då ska man ha de fräckaste grafikkorterna. Och nästan alla grafikkort i världen har ett Nvidia-chipset, alltså en liten krets i sig. Nvidia är idag på väg in i fordonsindustrin och jobbar med de stora biltillverkarna. Och deras chipset då kommer sitter i bilarna. Och det handlar bland annat för artificiell intelligens. Det är snabba chip, grafikmässigt givetvis, men också då med intelligens. Powertrain integration ligger lite utanför, men det är en nisch som vi har haft med oss ända sedan vi startade bolaget. Och som vi hörde på föregående talare om elbussar, så är det precis sånt vi kan göra på konsultbasis. Vi kan alltså ta ett chassi som är byggt med dieselmotor och så byta drivlinan till en elmotor till exempel. Den typen av projekt får vi från de stora tillverkarna. Och våra fyra affärsområden mappar väldigt väl in mot den här nya tekniken och det som vi är riktigt duktiga på. Det här är våra kunder. Mig veteligen finns det inget annat teknikkonsultbolag i Sverige som har ramavtal eller också är preferred supplier till alla dessa stora, fina fordonstillverkare. Inte ens ÅF, min förra arbetsgivare, som är ett jättefint företag, har faktiskt preferred supplier-avtal till alla dessa. Och varför vi har det, jag tror det handlar om att vi givetvis gör ett bra jobb. Vi har en bra prisnivå för våra kunder, vi är kostnadseffektiva. Vi är på tå, vi är väldigt snabba.
Men det är ju tydligt att vi kan fordonsindustrin och vi är väldigt stolta över det. Jag brukar alltid få frågan, men det här är ju en stor risk. Ni är en enda bransch och så vidare. Ni kommer snart se att det är en bransch som leder utveckling både Sverige och världen. Och vi vill inte jobba med företag som inte är utvecklingsintensiva. Vi har det i vår affärsidé att vi jobbar bara med utvecklingsintensiva företag. Vi jobbar inte med Viking Line eller Stena Line. Stora, fina företag. Men de tillverkar inga båtar. De köper färdiga båtar. Men vi jobbar gärna med dem som tillverkar båtarna. Om aktien då. Det intresserar ju förhoppningsvis er då som investerare i Devport eller framtida investerare. Vi noterade oss för ett år sedan, 7 december, på First North Premier. Och som jag sa tidigare så har vi haft en fantastisk utveckling. Senaste månaden har vi haft lite hack i kurvan neråt. Väl kanske på väg upp igen. Det är sånt där man inte riktigt vet vad det beror på. Men en stark gissning är väl att hela börsen har ju gått ner lite grann. Kanske på väg upp nu igen. Just idag har vi ett börsvärde på ungefär 400 miljoner. Så att, men vi har varit uppe på 450-460 miljoner. Ungefär. Vi har en omsättning i aktien på ungefär 500 000 per dag. Det är okej på ett sätt. Vi skäms inte för det, men det är vi inte nöjda. Utan vi vill ha en betydligt större omsättning i aktien. Och det kommer vi jobba aktivt med. Vi har ganska många aktieägare. Det har konsoliderats lite grann. Det är många som har tagit hem vinsterna. Många som var med från början. Bland annat hälften av alla våra medarbetare i företaget. Vilket är fantastiskt kul. Men vi har förhållandevis många ändå. Och vi tror det kommer växa också. De 5 största aktieägarna är antingen grundare eller ledning. Eller Robur fonder i det här fallet då, som är nummer 2. Swedbank Robur. Som gick in i samband med att vi kom till börsen. Jag själv är på tredje plats här. Det är viktigt, precis som någon sa tidigare här, att ledningen har ett engagemang i bolaget. Vi har fått priser. Här är ett av priserna vi fick, som är en av de bästa noteringarna förra året. Och det är klart det hänger ihop med både utvecklingen av aktien, men också att vi gjorde det med väldigt hög kvalitet utan anmärkningar. Det är väldigt glad över. Vi släppte ju en rapport här i mitten av november för inte så länge sedan. Och här är några highlights. En kund som för ett år sedan när jag stod och pratade i samband med noteringen. Då jobbade vi inte så mycket med SEFT. Det är alltså ett systerbolag till Volvo Cars och ett dotterbolag till Geely. Kinesiska Geely som äger Volvo Cars. Nu har vi ett förnyat ramavtal där. Och vi har växt med ungefär 30% sedan vi fick det avtalet på bara några månader. Och vi har en helt annan position hos den kunden nu. Där vi får mycket åtagande förfrågningar. Mycket projekt. Vi gjorde en fondemission, 1-1. Det gjorde vi inte för att någon krävde det. Ibland gör man ju det för att banken vill att man ska höja upp aktiekapitalet eller så. Utan vår egentliga anledning till det var att vi vill få ut mer aktier, fysiskt mer aktier. Vi tror att långsiktigt kommer det leda till mer handel. Initialt händer det inte så mycket, men långsiktigt kommer det gagna. Idag har vi ungefär 10 miljoner aktier. Och Lotta som är med i lokalen här, Charlotta, utsågs till vice vd. Och vi fick också en ny försäljningschef. Och den gamla försäljningschefen är med i bolaget även idag. Och ansvarar för vår största kund bland annat och strategisk försäljning. Så vi stärkte upp ytterligare här. Siffermässigt, helt fantastiskt tredje kvartal. För konsultbolag så är det tredje kvartalet det sämsta. Då är det sommarsemestrar, jättetufft kvartal. Men för oss var det riktigt bra. 6,5 miljoner ebitda är ungefär 100% ökning mot föregående år. Och låg inte så många miljoner ifrån ebitda i Q2. Så det var väldigt bra. Och mycket på grund av att tillväxten drog igång ordentligt i tredje kvartalet. Vi har en soliditet som vi inte skäms för. 44%. Det här är viktigaste bilden. Den här visar rullande 12 månaders. Så stapeln längst till höger
visa på de tre kvartalen i år plus fjärde kvartalet förra året. Och så summerat det då, så ser ni en vinst. Det är till och med lite mer än 30, det är 31 ungefär. Jag har blivit lite fel i grafiken där. Och sen ser ni en omsättning på dryga 300 miljoner. Och som ni kommer se här framöver, och som man kunde läsa ut i både pressmeddelandet och i vår rapport här då, så ser det egentligen ännu bättre ut. Lite jämförelse med våra kollegor i branschen. Den här bilden visar tillväxt i omsättning och tillväxt i vinst. Så det är inte hur mycket vinst vi gör, eller kollegorna gör, men hur mycket vi växer. Och det här är ändå under tre kvartal. Så det är under en period som inte är så kort och jämförs med året innan då. Och då ser ni ju, här har vi OF, vi har Semcon, vi har HiQ och vi har Knowit. Vi vill jämföra oss med dem, för det är väldigt fina bolag. Och det har vi gjort i alla våra presentationer. Och vi lever lite grann i en annan kvadrant här, och det är vi väldigt stolta över så länge vi kan klara av det. Fram till tredje kvartalet här så är detta i princip bara organisk tillväxt. Det är det lilla förvärvet med kompetens som är med där också. Och här kan vi se lite om våra P-tal. Här är ju börsvärdet, och det här är ju per den sista september, alltså innan vi fick en liten dipp neråt. Börsvärde genom vinst på Y-axeln och börsvärde genom omsättning, lite förenklat. Och så ser ni vår position där vid den blåa pricken. Och den sista bilden visar på vilken avkastning man får på arbetande kapital. Och där ligger vi ju riktigt bra till. Det är få som har över 40%. Och sen ser ni soliditeten också. Det här är ju stora, fina bolag med väldigt hög soliditet, men vi ligger inte så långt efter dem. Vi förvärvade Accompetence i våras, och nu har vi förvärvat Adiga. Det ena förvärvet är ett nischförvärv, och det var vi också sa till marknaden tidigt i år att vi skulle göra. Och det var på det sättet vi fick åt den här utbildningsverksamheten som jag berättade om tidigare. Det andra förvärvet, det är mer ett volymförvärv, och det sa vi också att vi skulle om möjligt göra under året. Båda förvärven är i Göteborg. Det andra förvärvet, Adiga, stärker upp oss ytterligare på våra riktigt stora kunder. Så idag är vi nummer 2 och 3 på de kunderna. Kanske till och med nummer 1 hos någon kund. I konkurrens med de andra fina bolagen som ni såg innan. Vi gör den här typen av förvärv bara när vi hittar företag som har rätt värderingar. Som har samma eller liknande kultur som vi själva. Oerhört viktigt. Det är bara då, tror vi, som förvärven blir riktigt bra. Kort om framtiden innan vi kommer in på frågor. I branschen totalt sett, det ser jättebra ut för oss. Vi har en bra orderläggning. Har inte fått några tendenser på att något skulle gå ner. 15% av exporten i Sverige kommer från fordonsindustrin. Och 20% av all utveckling eller investeringar i Sverige sker i fordonsindustrin. Så det är inte så dumt att vara där. Gäller det bara att vara bra spridd? Man får inte ha alla ägg i en kund eller alla ägg på en speciell avdelning hos en stor kund. Men vi hos våra stora kunder så är vi spridda på många olika avdelningar, och oftast där man måste utveckla även om det skulle bli sämre tider. För det finns lagkrav och så vidare som gör att de måste utveckla. Och vi är spridda mellan tunga fordon och lätta fordon. Lastbilar kontra bilar. Det finns många andra saker i vår affärsmodell som också gör att vi tar relativt få risker. Vi har en ganska stor andel underkonsulter som går genom oss, ungefär en tredjedel. Det underlättar också om det skulle bli tuffare tider. Då försvinner en kostnadsmassa direkt. Framtidsområden är IT och det affärsområdet som vi startade och som jag berättade, kopplingen mot R&D förut. Det finns en jättebra potential där. Utbildningsdelen tror vi är ett framtidsområde för just teknikkonsultbolag. Och vi hoppas att vi kan få vara ensamma där ett tag till. Sista bilden. Det här är våra mål som vi satte upp för ett år sedan innan vi gick till börsen. Och det är väl hög tid att börja revidera dem. En del av de här målen kommer vi långsiktigt alltid ha kvar.
Men som jag skrev i er tredje rapporten här, så kommer vi säkert inom 1 till 3 år att nå en del, om vi då tänker oss kanske då omsättningsmålet om 0,5 miljard, som vi då för ett år sedan satt upp som 3 till 5 år skulle det ske. Och vad sa jag i början på presentationen? 500 personer nu efter förvärvet med Adiga, ungefär 1 miljon per omsättning, eller omsättning per anställd och år. Så kan ni själva se att vi behöver revidera de här målen redan nu då, revidera upp dem. Det är ju väldigt angenämt. Det var presentationen. Nu tror jag det är lite dags för frågor. Har du laddat med några, Lars? Jag har det, Nils. Ja. Jag har det. Ja. Ja. Ska vi se, nu fick jag lite myr i huvudet här. Jag har lite pengar så på min egen depå och dags att handla. Min dotter. Så du ser, vad ska jag göra? Ska jag köpa OF då, P-tal 18 med 10% tillväxt, eller ska jag köpa ett mindre konsultbolag med lägre, mer än tredubbel tillväxt och P-tal 10? Ja. Ja, det får du. Det du ska tänka på kanske det är vilka risker du tar. Så det fanns en haka alltså? Ja, nej, men alltså det, man måste ju vara realist. Det är ju så att direkt skulle jag ju säga att det är klart att jag ska köpa Devport. Och det kan jag säga även när man väger in riskerna. Jag kan ju OF väldigt väl också. Jag var ju chef för ett stort affärsområde tidigare. Det är ett jättefint bolag, men det är Devport också. Och vi ser inte något mörker i någon tunnel och vi har spritt våra risker och så vidare. Trots att vi är väldigt starka i fordonsindustrin. Så att det är väl bara, och nu när kursen också har gått ner så kan man ju kanske ta sig en funderare på om den är på väg upp igen. Du har erfarenhet från OF, nu är du på Devport och ni säljer ju teknikkonsulter då. Om man jämför konsulter så kan man ju titta på managementkonsulter, advokatbyråer, PR-byråer som innehåller konsulter och anställda med icke obetydliga egon. Och när de blir stora brukar ju de vilja förhandla och starta egna lådor och tjäna 2,5 miljoner själva. Är det så att det är enklare att ha tekniker, att de är mer happy med att... Nej, det är det inte. Vi, precis som alla andra i vår bransch, HF med flera, har ganska hög personalomsättning. Men vi gör någonting rätt, eftersom förutom Adiga-förvärvet så fram till Q3 så var ju nästan all vår tillväxt och vinst organisk de senaste 3 åren. Och det betyder ju att vi är ganska duktiga på att rekrytera, tror jag. Och det betyder också att vi är ganska duktiga på att behålla våra medarbetare. Vi får jobba med det varje dag. Och det finns mängder med saker som vi måste lägga pengar och resurser på för att våra medarbetare ska trivas. Inte minst kulturen i bolaget. Och för oss handlar det mycket om att det ska vara en småföretagartjänst. Trots att vi nu är ett 0,5 miljardföretag kanske, trots att vi är på börsen och så vidare, så när man kommer in i Devport så känner man direkt att det är ett småföretag. Och den känslan tror jag vi kan behålla även om vi skulle omsätta 1 miljard. Om vi då tittar på, nu gav du ju din egen styrelse ett tips här med de här målen och 500 miljoner som du har god chans på 2019 om jag får kanske titta i siffrorna. Ja. Så här. Samtidigt är ni ju nischad och där kan man ju se fordonsindustrin och Sverige. Det ser ju ut som ni täcker in den nischen nu, och om ni ska leta tillväxt framöver, går ni till Norge, Finland, Danmark eller går ni till Tyskland, eller breddar ni ert scope och går på en annan industri? Vi har affärer utanför fordonsindustrin och det kommer vi fortsätta ha. Vi kommer växa utanför fordonsindustrin. Till exempel inom medtech och telekom. Vi är ganska stolta över att vi är ett svenskt företag. Våra kunder är internationella, men vi jobbar och verkar i Sverige. En anledning till det är att det är ganska kostnadseffektivt. Och titta på de bolagen som har utlandsverksamheter av våra kollegor i branschen. Och titta noga på vad som är lönsamt hos de företagen. Det är inte utlandsverksamheten, kan jag säga. Så att jag tror inte att vi kommer bredda oss så mycket de närmaste åren utanför Sverige. Utan vi kommer att i så fall bli ännu starkare i Sverige. Det kan vi bli. Ni såg ju siffrorna hur mycket det stod för investeringar och utveckling i Sverige och likadant exporten. Så att de här företagen fortsätter att växa och då kan vi växa med dem. I Sverige. Och det går åt några konsulttimmar på Devport innan min bil tar mig själv ifrån Kungsholmen hit ner till exempel. Det gör ju det. Vi pratar om 5-10 år framåt innan det går att köpa i en butik. Det finns semi-självkörande bilar som kommer gå att köpa ganska snart. Men den här utvecklingen kommer pågå i många år.
Jag tar en fråga till så släpper vi in en deltagarfråga sen. Autoliv knoppade ju av, de delade ju upp sig i passiv säkerhet och aktiv säkerhet och knoppade av Veoneer för något år sedan. Är det, va? Är det en möjlig kund för er, eller är det en kund, eller är det en konkurrent? Det är definitivt en möjlig kund till oss. Det är en kund till oss också. Vi kommer troligtvis aldrig ha egna produkter eller extremt paketerade tjänster. Det driver väldigt mycket kostnader också, utan vi försöker vara duktiga i att kunna generera intäkter snabbt och kunna göra det på ett säkert sätt över tid. Och Veoneer, de har ju sina produkter inom aktiv säkerhet och så vidare och är duktiga på att tjäna pengar där, och då hjälper vi dem istället med det och utvecklar det. Ja, faktiskt. Jag hade förmånen att vara på Autolivs kapitalmarknadsdag för några år sedan, tackade av deras gamla IR-chef, och då packade de in oss deltagare i Audi A8, och så hade de en älg 200 meter bort, en konstgjord älg som de blåste in varmluft i så den skulle ha kroppstemperatur, och sen hade bilen en pinspot som lyste upp den där älgen på 200 meters håll. Är det sånt ni konsultar med också? Det skulle det kunna vara. Just det där tror jag inte vi har varit med på, men det skulle kunna vara. Tar vi en fråga från en deltagare här. Jajamensan. Du särskiljer embedded från IT. Och embedded är ju IT. Ja, det beror på. Det är ju inbyggda system, och det är IT-system. Och då är det IT, för mig i alla fall. Det är semantiskt i alla fall, för att förr hette det apparatutveckling. Det var embedded förr i tiden, så får ni dra era slutsatser själva. För det är ju system som kan sitta var som helst. Och nästa fråga som är baserad på det då, utanför ren fordonssektor, så har du ju hela trafiksektorn i sig då titta ut och se alla, vad säger jag, korsningar med system här. Är ni inne på det också? Vi skulle kunna bli. Jag skulle vilja säga då att det är vi inte. Vi har små affärer i våra mått mätt små affärer utanför fordonsindustrin, inom eventuellt de branscherna du också tittar på där. Men det är en potential för oss att kunna växa, och det kommer vi göra i den takten som vi orkar med. Vi har inte orkat göra mer än det, den resan vi hittills har haft. Men vår målsättning är ju såklart att också kunna växa utanför fordonsindustrin, men ändå vara väldigt starka i fordonsindustrin. För det finns ju tågtrafik och annat som det finns system. Men hur, just konsultsidan då, du var ju inne på det. Hur är fördelningen där då, resurskonsult, och har ni även då projektledning? Jajamensan, och det var det jag hade en av de första bilderna. Jag beskrev våra affärsområden där, och så stod det projekt. 15-20% av vår affär är som vi kontrollerar själva, vi bemannar, vi har ansvar på något sätt och så vidare. Men det är inte alltid den är fast pris, utan den kan lika väl vara på löpande räkningen då. Men vi har ett ansvar. Och resterande är så kallad resurskonsulting då, ut hos kund. Jättebra fördelning. Jag skulle inte vilja vara vd för ett bolag som strävar mot 50-50 eller något sådant. Mycket större risker. Okej, tiden lider. Då tackar vi Devport och Nils Malmros med en applåd. Tackar.